Ja, jag är 50. Vad säger mina du? Mina fem barn är uppväxta här. Vad säger du om utvecklingen i Malmö? Ja, det är hemskt. Det är fruktansvärt. Var ska det backa igenom 20 år? Jag tycker det är fruktansvärt. Hur tänker du? Ja, man man får väl sig själv ta en dag i taget, men man måste hålla koll på sina barn. Man är ju rädd för dem. Man får vara iakttagen hela tiden. Man får kolla vad de sysslar med. Man får vara som en hök. En hönsmamma mer än vad man är. Vad är du oroad för? Att det ska, ja, att det ska hända saker och ting. Det här har du hänt tillräckligt här ute. Fruktansvärt. Alltså det är inte som när man var liten. Jag är uppväxt här också. Vi kunde ju göra vad som helst, springa ute hur länge som helst, hur sent som helst. Men idag man vågar knappt gå ut med hunden. Ja, det är många som inte vågar gå ut. Här är så mörkt. Vad är det då? Vad beror det på? Det är så mycket. Kriminalitet och missbruk. Alltså, många äldre vågar inte gå ner i parken till exempel. De blir rädda för att bli rånade. Alltså, det är så mycket är sånt så mycket. Som händer. Det räcker om de går bara mellan höghusen här mitt på dagen klockan 6 på en rånad. Som här i detta område? Ja, helt så mycket så att det finns inte. Är det sånt du har läst om eller har du upplevt det själv att jag det är så? Jag har fått uppleva mycket här. Men vad är det som har hänt? Vad är orsaken? Vilka är ansvariga för detta så fall? Ja, vem ska man lägga skulden på? Det högre huset som borde göra naturligt invandring. Ja, straffen borde ju bli lite annorlunda kan jag ju säga till mycket. Invandringen säger du? Ja, det är ju mycket invandring också. Jag menar på dem måste ju ta och se den dit de kommer. För hade vi kommit till deras land så hade vi väl knappt fått bröd och vatten. Hade vi inte fått? Knappt fått bröd och vatten. Alltså det är mycket det också. Det får ju väl lite gränser. Men då säger ju andra att då är ni invandrarfientliga och då... De får kalla mig vad de vill men jag har min gräns. Jag vet vad mitt motto är. Och vad är det? Ja, de som är obehagliga och vad ska man säga... Jobbiga mot mig. Doma mot mig, de verkar inte jag för. Alltså vi röstar såklart på Sverigedemokraterna, vi är inte rasister. Nej, men menar, de som beter sig illa, det måste sättas en gräns. Och de var inte ensamma om att rösta på Sverigedemokraterna. I Almgården röstade närmare 35% på dem i senaste kommunalvalet.